movie star, oh movie star. Movie Star 2006. Sveriges första tv-sända talangjakt för skådespelare. Vi har dammsugit Sverige efter blivande filmstjärnor. I kvällens Movie Star kommer ni få se den första spännande uttagningen. Av alla de här sökande kommer 8 stycken få chansen att tävla om en roll i en svensk biofilm. Vi letar efter någon med närvaro som går ut genom rutan. Någon som har det, som är film och inte teater. Jag hoppas att alla de andra flesta har någonting att komma med. Jag är väldigt mycket för det som jag känner liksom, i hjärtat direkt, att det engagerar mig och att om det är någon som liksom sticker ut och tar tag i mig. Va? Det är så kommer jag att planera i alla fall. De kvaliteter som jag kommer att titta på som skådespelare är tydlighet, ärlighet mot sig själv och karaktärerna. Jag kommer att försöka, eller jag vill inte se överspel helt enkelt. Det blir allergiskt. Det är film, det är frågan om, och inte teater. Det där var alltså kommentarer från vår jury, men de dyker inte upp förrän nästa program. Mer om det senare. Ikväll ska vi alltså ta reda på vilka 8 deltagare som kommer få vara med i Movie Star 2006. Och det kommer gå till så här. Delprov 1. Monologer. Under vår audition, som är öppen för alla, får de sökande 3 minuter på sig att göra precis vad de vill för att imponera på oss. Delprov 2. Fysisk skådespelarövning. Här ska de sökande visa att de kan ta regi. Och vår regissör Erik Ljung leder dem in i övningen. Vandra runt. Känn dig fria och gå runt. För att guida vilsna Movistar-sökanden så har vi engagerat Erik Ljung. Erik har en gedigen bakgrund som regissör och skådespelare. Det finns inga dåliga skådespelare, det finns bara dåliga människor. Och min uppgift som regissör tror jag är att ta bort den här dåliga människan. Att ta fram det som alla har. Djupet liksom. Smärtan som många brukar kalla det. Vi ska kolla på konst. Har du något att visa då? Ja, bara titta. Jävligt schysst alltså. Erik har, som han själv gärna ofta och gärna påpekar, ett extremt stort hjärta. Det tror jag är hans styrka, för det räcker till alla och blir över. Och räcker till honom själv också. Det är de här, just den där och den eftertänksamheten där. Och sen den Movie Star ser jag som en stor möjlighet att få nå många själar som vill mycket. Och det ska bli väldigt spännande att se om de vågar öppna sig och ta fram den här färdigslipade diamanten inom sig. Liksom. Den totala ultimata filmen, det måste ju vara när alla i hela ensemblen och teamet vet vad de vill och motiverar det. Då tror jag det blir bra dramatik. De flesta av Sveriges landskap var representerade på Movie Stars audition. Folk hade rest från Sveriges alla hörn. Nikolas till exempel hade åkt från Linköping. Du, är det sant att en ninja kan gräva sig fram fortare än en vuxen man springer? Ja. Fett. Jag heter Nikolas Pettersson, jag är 23 år och jag bor i Linköping. Jag började träna när jag var 9 år under min mästare och min morbror, Ta Chung Jung. Och han är en stor mästare i Vietnam. Hernan Chaco som Bruce Lee använder mycket under sin tid. Man vet aldrig vad man har väntat sig en dag med honom. Man är lite galen sådär, så sticker iväg på grejer och busöken. Jag har ju 15 års erfarenhet av kampkonstvisningar och tävlingar. Och så har jag gjort mycket kortfilmer och sådär som jag regisserat själv och medverkat i. Riktigt skådespel, det reflekterar ju människors naturliga beteenden. Och jag känner att det går ihop väldigt mycket med kampkonst.
att det är väldigt mycket filosofi och psykologi där det går ut på att sätta sig in i andras situationer och så vidare. Jag kommer vinna Movistar för att jag är bäst! Stora ord för Nicolas. Nu är det dags att leverera. Hej. Hej. Vad ska du visa för mig? Jag ska visa en monolog som heter Mötet som jag gjort själv. Okej. Du frågar mig vad det är. Ja, men det kanske du kan svara på. Du tror inte jag vet. Du tror inte att jag vet någonting av det här, va? Du är ett svin. Du är en orm! Hon var allt för mig! Jag älskade henne. Håll käften. Du vet inte hur mycket jag har lidit. Håll käften! Nicolas, nu har du varit inne och kört din grej. Hur var det? Myggan var i vägen. Har mikrofonen var i vägen? Jag var tvungen att demolera den. Jag kommer att vinna. Movistar 2006. Jag känner mig exalterad. Jag känner mig otroligt peppad och seg. Jag känner mig jävligt laddad faktiskt. Det är helt otroligt. Jag känner att jag bara ska gå in och sopa golvet där inne. Det är en krut som jag spolat inom mig och den kruten vill jag visa vad jag går för. Kanske låter taskigt, men jag har alltid tyckt att jag kan göra bättre än vissa saker som jag har sett på TV. Ja, det är lite spännande faktiskt det. Jag har inte oroa mig för det. Ska jag göra det, sen drar jag. Jag är bäst, jag kommer vinna det här. Jag har något väldigt personligt sätt att uttrycka mig på. Jag har paketet i mig själv. Ja, ja. Jag är så jävla snygg. Jag är charmig. Jag har en Movistar 2006! Jag är mätt och belåten. Just nu så känner jag väl lite desperation. Det man kan bara göra sitt bästa. Och sen är det över. Jag rör den aldrig! Här kommer alla känslorna på en och samma gång, sjöng någon en gång. En refräng som känns som direkt hämtat ur vår audition. Folk var arga och ledsna om vartannat. Jag är så trött, älskling. På att aldrig få vara riktigt, riktigt lycklig. Kvinnoansikte. Jag vill ingen människa glad. Och ni gör ingenting, ni säger ingenting! Okej. Skål. Skål för Moa. Och ens framtid. Vad har du gjort? Vad sa du? Don't you know Hardy will talk and the whole town will know? Jesus, Pop, I haven't any pride or shame. And don't think I'll let you get away with it. I won't go to any state farm just to save you a few lousy dollars to buy more bum property with. You stinking old miser. Vad är det för ett jävla ynkrygg jag är gift med? Vad är det för ett ynkrygg? Inte en misslyckad jävla nolla som jag! Vad fan snackar du om, va? Det är inte skit! Du har fan inte en jävla aning. Vet du vad fan jag har gått igenom? Vad jag har gjort? Du fattar inget! Och vissa klarade till och med av att vara både arga och ledsna samtidigt. Jag ville slå honom på käften, jag sa att det var lögn. Men jag förstod ju innerst inne. Din jävla slampa! Fan för dig! Någon som däremot tog det lite mer manana var Staffan. Varför tror du att du är... Jag vet inte vad jag är på. Så dit med bredd, jävlarna vet jag. Och på med rödfärg. Och sen där ute. Vilken jävla grej. Ursäkta att jag står. Ja, jag nu är du redan filmstjärna. Jag är en Movistar. Så det är en slags utmaning. Vad heter du förresten? Johan heter jag. Jag heter Staffan. Trevligt att träffa Staffan. Hör du, vad du ska läsa där inne? Jag ska läsa en egen liten grunka jag har här. Ja. Jag har en hel trave, men jag tog första bästa här. Jag får bara ta på mig de här jävla glasen och sen åka och sköter sen och sen här.
ombedd att för klass 4C skriva en dikt för att säljas så de kan köpa färdbiljetter på SJ till Skara sommarland. Skara, där en fattig munk söp och somna bland blommorna. En vacker sommardag, lika god och vacker som hans drömmar. Nu kommer dikten. En smörgåskast han över Värmlands sjö. Som haren skuttan ska aldrig dö. Skack gammal en stock i sitt stuta bås. Drömmer en ofta om sås och krås. Svyckryck och rop. Låt detta bli ditt muntra dop. Ljugi har han ej ett något dugg. Han är lika god som prästa. Tack. Och ta en sup ur bästa. Tack så mycket. Nej, jag är sista versen nu. Ja, förlåt mig. Fortsätt. Kongspau. Sover gör jag nu och dör. Stilla. Allt. Efter pausen får du se vilka åtta som får tävla i Movistar 2006. Välkommen tillbaka till Movistar 2006. If you look like Steve McQueen when you're driving your car and you think you are a James Bond. Vad ska jag så här? Jag måste börja om, förlåt, jag måste, kan jag börja från början? Det går inte. Den är fin. 3 minuter har jag på mig, okej. Okay. Jag börjar om igen. You feel like Steve McQueen when you drive your car. And you think you are a James Bond. And you smoke your cigar. Och den sista, jag har en till imitation, ursäkta, det är mycket grejer. Och det hade han, Merdad. Mycket mer. Matrix is network. Jag måste läsa publiken. What you see, what we're dying for, what we're denying for. Matrix is computer system, network system. Mitt namn är... Charles Ingvar Jonsson. Jag har en plan. Nu ska vi... råna SE-banken. Vad jag behöver, några rep och ficklampa och herrig dynamit som hjälpmedel. Vi tar in oss ikväll klockan 12-slaget. Och det var det. Och den sista, jag har en till imitation, ursäkta, det är mycket grejer. Barilla, idealistiska passa collezione italiano. Och en annan har jag, det är... Da-dun-dun-da-dun-da-dun. Din. Hasta la vista, baby. I'll be back. Eller ska jag stå kvar? Oj. Fick ni med det här sista jag pratade? Ja, är det en, alltid med. Är det en... Okej. Okay. Det var allt för mig. Och Romeo, Romeo. Varför är det Romeo? Hej, mitt namn är Lena Alexandra. Jag kommer från Sarpsborg i Norge och jag är 24 år. Jag är spontan, nyfiken och konstig. Det jag håller på med mest när det gäller jobb, det är modell. Jag har jobbat som modell i några år nu. Men jag är också typ dans, film, musikvideor och sånt forskjellige ting. Det spørs vad som dyker upp. Har du köpt druer? Grapes? Ja. Det jeg synes skiller en god skuespiller fra en dårlig, det må vel være det at en god skuespiller legger virkelig sjela si i det da, og setter seg veldig inn i rollen. Den bruker hjertet og hele kroppen. Om mitt liv skulle bli film, så jeg synes det er veldig vanskelig å velge en person som skulle spille meg, men det hadde vært kult med Carmen Electra. Jeg vet ikke helt hva som skal gjøre at jeg skiller meg ut, fordi jeg har ikke noe
lang erfaring med skuespilleryrket. Altså jeg har spilt roller, men jeg har veldig liten erfaring med replikker for eksempel. Så eneste jeg kan si at jeg er villig til å prøve, i hvert fall å ta til meg kritikk og forbedre meg og bli en bedre skuespiller. Jeg har jo aldri gjort noen monolog før da, så jeg kjempenervøs, og jeg synes det var veldig vanskelig å velge en monolog, i og med at jeg aldri har sett noen monolog. Jeg har knapt visst hva monolog var, eller jeg vet jo det nå da. Men jeg har valgt å gjøre en monolog skrevet av Shakespeare fra Romeo og Julie. Fornekt din far! Fornekt ditt navn! Hvis ikke, sverg på at du elsker meg! Og jeg vil ikke lenger være en Capulet. Några hade hittat inspiration från scenkonsten, medan andra kikat mer åt Hollywood. Någon blev skadad. Jaså? En dam. Hon dog. Herregud, ser du henne? Ja. Var är hon? Hon står utanför min fönsterruta. Mormor hälsar till dig. Hon gömde sig längst bak. Hon sa att du såg ut som en ängel. Senare, senare. Hur är läget? Ja, det står väl bra till. Än så länge? Ja, än så länge. Man är väl lite nervig. Är man det? Ja, lite grann så där. Ja, för det här är väl inget farligt? Ja, man var ju lite så här, man hade inte hittat på någonting tills absolut sista sekunden nästan. Och sen vet man inte om det räcker. Hej, hej. Vad ska du göra här? En tolkning av Chuck Norris, Walker, Texas Ranger. Kanon. Och då kör jag den på engelska. Varsågod, kör gärna. Tourette, where have you done with the suspects? I go to... klipp. Kör på va, kör på. Can you go to the DA building and talk to the DA agent that was in charge of that particular crime scene? When he come back, inform me of what he said and what other criminals there was that we need to investigate. Ja, det är bra så. Okej. Tack. Det viktiga är inte att vinna utan att kämpa väl, brukar det heta. Och vissa av dem som kom till vår audition tillhörde kanske snarare de som kämpade väl. Jag förstår inte. Det var du som frågade min hjälp. Ja, och jag lovade att hjälpa dig. Och nästan 2 år har jag varit bakom din rygg. Jag har inte hunnit än tänka på mig själv. Ja. Hallå, Måne. Vänt mig på hotellet om en timme. Likt Margaret gjorde en gång till far din. Rätt med Rytlands blod. Plötsligt var jag i sjukhuset. Jag kämpade att överleva. Himmelske Zeus! Och du rättfärdighetens gudinna dike. Det var ingen langa som låste mig heller. Det var han, den där snobbiga... Vilken mans jävel! Jag har skrivit min egen monolog om min far. De skickar mig till psykolog. Så om det är jag som har problem, det är väl de som har problem. Förlåt. Tony, Maria. Tony! Jag hatar mig själv. Jag hatar hur jag ser ut. Jag hatar att jag inte kan vara som hon. För här, ser ni byggnaden? Här fanns Cassandra. Prinsessan Cassandra. Så heter hon. Så står jag här och undrar när mitt hat kommer att bränna dig till vit aska. När du ligger där och snyftar. Det var bara 4 eller 5 dagar, Pete. 4 eller 5 dagar och det var som en enda stor storm. Brukar du titta på Buffy? Det är en otroligt populär amerikansk tv-serie. På svenska heter den Buffy och vampyrerna. Jag upplever inte ens att fåglarna kvittrar. Jag tycker snarare att de skriker ut sin smärta. Det enda jag vill... Att du älskar mig tillbaka! Älskar mig! Så! Jag antar att det är mitt självförakt som har tvingat mig idag för att se mig förödmjukas ut ytterligare. Det tycker jag inte du ska göra. Men jag håller på nu. Varsågod.
Bara så du vet så var det där in, alltså grej, det var själva grejen. Förlåt. Ja, skitsamma. Jag antar att det är självfrakt som har tvingat mig hit idag för att se mig förödmjukas ytterligare. Många blev få, men få ska bli färre. Ulrika Nordström, Hanna Blixt, Rickard Schäfer, Nicolas Pettersson, Lene Alexandra Öjen, Fika Naidi, Mats Hellsten. Av alla de som sökte Movistar 2006 så är det nu bara 18 kvar. Det är alltså bara en bråkdel av de hundratals sökande som imponerat så starkt på oss att de får följa med till andra delprovet. Här ska deras förmåga att tänka sig in i olika situationer sättas på prov. Så, välkomna hit till andra provet. Ni har ju hunnit förbereda en monolog som ni har spelat tidigare idag. Nu handlar det om praktik. Övningen som vi gjorde, den var väldigt kul. Relativt ny för mig om man säger. Vi kommer upp ut ur ett hål. Vi blir bländade av solen. Och så visade det sig att det skulle då vara en låda och den skulle vi då öppna. Och i den boxen var det en apelsin. Apelsinen exploderar. Pang! Och så skulle man tänka att man var fanget i apelsinen och att man ville ta apelsinen. Ja. Och det är ganska roligt när man ska få uttrycka sig med kroppen. Men det är ju lite svårt att uttrycka sig som en apelsin. Vad gör man då? Liksom? Även om vi sätter oss ner och gör oss så bollaktiga vi, som vi kan så är vi ju inte särskilt bollaktiga ändå. En snygging börjar flörta med er. Ni flörtar självklart tillbaka. Hälsar. Inser att han eller hon är naken. Du inser att ni själva är nakna. Och det började bli så här lite, okej, vad har ni gett mig in på ungefär? Så det kändes lite så här way off, va? Men man försökte göra det man kunde liksom. Och klarar man av en sån grej så kan man nog klara av det mesta. Och sen var det ju lite mer avancerade grejer. Ni är grisar. Ni inser att det finns grisar omkring er, det är inte bara ni som är grisar. Helt plötsligt blir man en gris. Ni börjar tycka om varandra. Jag syns det var väldigt morsomt att vara gris då. Eller pigg. Och jag har alltid trivs väldigt bra med att vara en gris. Det finns ju de som skulle aldrig gå ner på marken och leka gris. Men vad fan, det är ju det som skådespelare går ut på. Det handlar om att bjuda på sig själv och ha roligt. Jag tyckte det var roligt för det fick mig verkligen att slappna av. Ja, största allmänhet kul alltså. En ny upplevelse liksom. Ytterligare 6 har fått åka hem och kvar återstår nu 12 förväntansfulla själar. Men Movistar har bara 8 platser. Det är dags att skilja agnarna från vetet. 4 av er kommer åka hem ikväll och för er är Movistar därmed slut. Och de andra 8 kommer från och med nu tävla på riktigt om en roll i en svensk biofilm. Och i det här kuvertet så står namnen på de 8 det gäller. Den första personen som går vidare till Movistar 2006 heter Mattias Parr. Oh, lalla! Lena Alexandra Öje. Rickard Schäfer. Hanna Blix. Den femte personen heter Jannik Friberg. Linda Palmkrantz. Den sjunde personen är Nicolas Pettersson. Vi är jättenöjda med er, men tyvärr så finns det bara en plats kvar att fylla. Och den personen kommer bli Ulrika Nordström. Tack så mycket ni andra, bra jobbat och lycka till i framtiden. De 8 deltagarna kommer få tävla i att rekonstruera kända filmscener.
En och en kommer de att röstas ut av Movistars hårda men rättvisa jury. Nu ska de åtta lyckliga som valts ut till Movistar 2006 få pusta ut i sina hotellrum i väntan på en ny dag fylld med utmaningar på vägen mot stjärnorna. Men bara en av dem kommer vinna rollen i en svensk biofilm. Vi ses nästa vecka. Kan man vara rolig på beställning? Ja, vad ska vi göra i sommar då? Va? Får en vuxen människa plats i en kartong? Jävlar om det! Och framförallt, vem blir tvungen att lämna Movistar? Älskar mig!